Sista brevet kommer från en kille som heter Skärholms-Ronny. Han skriver: Hej Lok, du är ju från Estland. Jag har hört att ester har skumma seder och traditioner för sig. Håller ni på med sånt även i Sverige? Ops, ät en visthusmus, Skärholms-Ronny. Visst gör vi det. Jag kommer från Estland. Båda mina föräldrar är födda i Estland. Hela vår släkt bor i Sverige nu. Och visst har vi skumma saker för oss. Jag ska visa ett litet avsnitt från i onsdags då vi hade en liten sammankomst. Oi, tere, vana, tere, kuidas elad sinu pere. Ja, Ilvi kaasa siin, palun. Annan proua. Tuli. Läks aga laane lauluga, läks lauluga, läks lauluga, läks lauluga. Ja see posti ei ole minu käes, võtta me tellisime, kõik need tuli postiga eile. Ma pole maksnud selle eest. Õnne Eesti rand ja saared, vana, vaba, Põhjamaa. Tervist. Jaha. Oli maitse. Oli maitse. Oi, oi, Järgmine kolmapäev. Järgmine kolmapäev. Vaadake, täpselt tulevad teile. Tänan teid, palun. Näeme siis järgmine kolmapäev jälle. Marko tule. Nägemist teile. Nägemiseni. Jaha, det var det. Ska vi ta och skjuta lite armborst? Jaha, jag har nya bilar också. Ja, men det är bra. Valna precis som alla utlänningar. Och det där var ändå bara en onsdag. Ni ska se oss på julafton.